God morgon. Tack. Varmt välkomna till Öresundshuset och till det här seminariet som vi har valt att kalla Regionalt vattensamarbete. Ingen har råd att stå utanför och som VA Syd står väl för. God morgon, säger jag till den här också som också verkar vara lite så här nyvaken. Som VA Syd står värd för. Jag heter Susanna Damic och är moderator här nu under de här 45 minuterna. Om det är så att ni har några frågor eller kommentarer så går det jättebra att skicka ett sms till mig om ni inte föredrar den traditionella handmix-rutinen. Som det finns tillgång till också. Då är det 0737 14 36 86. Så antingen en skärmdump på den nu eller lägg in det i era telefoner. Och ja, hade det varit för ett par år sedan så hade rubriken då när det gäller regionalt vattensamarbete ingen har råd att stå utanför säkert haft ett frågetecken efter istället. Men då fanns det lite mer utrymme för den sortens reservation. Det finns det inte längre, så det är det som är anledningen till att det nu är formulerat som ett påstående istället. Att låta kommungränser begränsa när man pratar om VA, vatten och avlopp, det faller ju egentligen på sin egen orimlighet. Vatten fullkomligt struntar i kommungränser. Det dyker upp och tar vägen lite där det vill. Och visst handlar det väldigt mycket om vatten nu för tiden. Antingen så handlar det om alldeles för mycket vatten, som efter ett skyfall, eller så är det alldeles för lite vatten. Det har ju stått ganska mycket i tidningarna om låga grundvattennivåer som bäddar för vattenkris nu i sommar. Eller så kan det ju handla om att det är vatten som är kontaminerat som man måste koka. Men för det mesta så funderar vi inte så mycket på det här med vatten utan tar för givet att få tillgång till högkvalitativt vatten bara genom att vrida på kranen. Och så vill vi ju gärna ha det i fortsättningen också. Men då gäller det att den osynliga infrastrukturen fungerar som den ska. Och den anpassas efter de behov som dyker upp. Vi är väldigt medvetna om störningar i trafiken till exempel. Vi förbannar köer, vi förbannar tågförseningar och allting som gör det lite jobbigare för oss i vardagen. Men i vilket skick är de vägar och spår som finns under markytan och som transporterar vatten och avlopp? Vad kommer att krävas i framtiden för att vi ska ha tillgång till rent vatten? Allt tyder i alla fall på att samverkan är svaret på de här frågorna. VA Syd har snart 10 års erfarenhet av samverkan. I VA Syd-familjen så ingår i dagsläget Malmö, Lund, Eslöv och Burlöv. Och två som gärna gör plats för fler under sitt paraply. Det är Carina Svensson, förbundsordförande VA Syd och Katarina Pelin, förbundsdirektör VA Syd. Välkomna upp! Jag tycker också en applåd. Tack! Men jag lägger ner det här så länge. Ja, det är säkert så någon får vi se hur många som vill hoppa på sen. Mm. Precis. Carina, hur började det? Det började ju med, jag är en Malmö-tjej, Malmö-människa. Så det började med att Malmö funderade så, vad händer i vår omvärld? Vi så att vi fick nya kompetensförsörjningskrav, ökade miljö- och kvalitetskrav och kundkrav. Fixar vi det här själv? Och svaret var nej, antar jag. Svaret var nej. Och, men hur, när vi pratar om kompetensförsörjning, vi bara går in lite grann på de här snabbt. Hur har det blivit bättre när det gäller kompetensförsörjningen då? Nu konkurrerar vi ju inte med de övriga kommunerna i vår familj om det, utan vi har en pool. Vi har ett gäng som täcker upp det här och ser våra olika behov. Och sen när du pratar om kundkraven, ökade kundkrav. Vad är det för krav som ni såg då? Vad är det kunden vill ha? Kunden vill ha tillgänglighet, de vill ha hög service och service nu. Det går inte att vänta. Nu vill vi att ni kommer. VA Syd, jag tänkte, är ni på Snapchat än?
Nej, det är inte riktigt, men så. Mm. Det var en tidsfråga. Men hur ser det ut idag, utmaningarna då? Är det samma? Utmaningarna är de samma. Absolut är de det. Plus att vi nu har, nu pratar vi inte bara om miljö och kvalitetskrav. Vi pratar om klimatförändringar som vi alla står inför. Och vi pratar om befolkningsökningarna. När det gäller klimatförändringar, hur tänker ni där? För att det påverkar, det finns ju många situationer som man inte har upplevt än. Skyfall känner vi till, men... Skyfall känner vi till, vi känner till torka, vi känner till vad som händer runt om i vår värld. Och det kommer närmare och närmare oss. Det måste vi ta rygg för. Och hur gör ni? Ja, vi är ju många. Vi... planerar för det här. Vi tar också, då, och i det kommer ju befolkningsökningen in också som vi måste ta höjd för i detta. Och då går jag rakt in på det. För vill vi hantera klimatkraven, miljön, så måste vi också hantera befolkningsökningen. Idag så ser vi att när befolkningsökningen stiger, våra hus, våra kommuner förtätas. Det blir mer och mer människor. Vi bygger förskolor och skolor. Vi gör plats för barn, för familjer. Så måste vi också se under marken. Vi måste se på den dåliga infrastrukturen. För precis som när skolan är fylld så är våra rör är fyllda nu. Vi måste ta hand om den biten. Vi sätter inte barnen under träd i parken för vi inte har fler skolor. Vi kan inte göra så med vår verksamhet heller. Vi kan inte bredda kanalen i Malmö och säga att nej, men vi släpper ut allting där. Ja, då hade det nog ringt inte. På kundtelefonen. Då hade vår kund och kommunikation fått att göra, ska jag säga. Ja. Men vad är din stora uppgift i organisationen, Carina? Det är att hålla samman våra fyra kommuner men och se att vi blir en. Under det här paraplyet så är vi en organisation. Vi är inte fyra kommuner utan vi är en organisation. Det handlar precis som jag sa att lyfta den dåliga infrastrukturen. Att vara med och påverka lagförändringar och synliggöra de krav och de utmaningar som kommuner och organisationer står för. För det är genom kommuner och organisationer som vi får en förändring nationellt. Om vi då pratar om 10 år, nästa år är det 10-årsjubileum för VA Syd. Vilka fördelar kan du eller ni se redan nu? Ja, vi kan ju säga att vi har en helhetssyn. Precis som du inledde, miljön har inga gränser. Så på det sättet kan vi arbeta tillsammans. Vi kan ta lärdom från varandra. Det som vi utvecklar... i Malmös fall med skyfallet, det kan vi använda även i Burlöv, Veslöv och i Lund. Så. Vi har en effektivitet, vi har en beredskap när det handlar om kriser. När det händer, när det slår till i Lund eller Veslöv, ja då har vi en beredskap för det. Vi utvecklar nya tekniker och så vidare och så vidare. Och vi påverkar nationellt, vi påverkar de som... stiftar lagarna. Så om det nu är så tydliga fördelar som det, som man lyssnar på det här, varför är det inte fler kommuner med under paraplyet? Det är Lund, Eslöv och det är Burlöv och Malmö. Mm. Jag tror att det finns en rädsla för att man försvinner som kommun. Att ens egen identitet försvinner. Jag tror att det är en rädsla för att då kanske min kommun får betala för en annan kommuns verksamhet. Men så är det inte. Det är väldigt tydligt med att det som händer... Alltså Eslöv står för sin taxa, Malmö för sin, Burlöv för sin och så vidare, Lund för sin. Vi är en familj, men vi är många olika individer i den. Idag är vi fyra individer med var och en av sin utmaning som vi gemensamt kan hantera. Men jag tänkte nu så att man tror att det här med till exempel taxor eller avgifter. Men kan vi också vara bättre på att kommunicera ut vad det är som vad som gäller då när om man vill vara medlem i VA Syd-familjen. Det kan vi vara, absolut. Vi måste ta på oss den biten också, att vara tydliga och
snappa upp vilka frågetecken har våra grannkommuner. Varför vill de inte gå med? Vad är rädslan? Det måste vi snappa upp och vara tydliga med och informera ut. Men är det också så kanske att om man är en grannkommun så vet man att ja, men det ordnar sig. Liksom, där finns vissa saker. Man kan plocka lite rosen lite här och där. Man behöver inte gå med. Utan, alltså, om någonting händer, då sitter inte ni där bara så här, tyvärr. Men man kan, ja, men och det har man kunnat fram till nu. Men man kan inte plocka russinen hur länge som helst. Vi har till exempel i Malmö ett reningsverk som 2020-2022 är fullt. Där vi hanterar en grannkommuns verksamhet också. Familjen är ändå familjen. Vi ser till familjens behov. Ska vi, vi kanske får börja fundera på att nej, vi får säga nej till den grannkommunens verksamhet. Vi sköter våra. Men går ni med i vår familj så ska vi se till så att ni blir hjälpta också. Mm. Är det några, finns det några grannkommuner här som är representerade kanske? Finns det några eller andra kommuner? Nej, inga. Nej, vad säger du om det då? Ja, det är lite det är också bekymmersamt för det handlar ju om ekonomi. Det handlar om resurser och så vidare. En liten kommun har inte samma resurser. De facto är det så. Det är kanske en tjänsteperson som ska hantera både vatten och avlopp och livsmedelsförsörjningen. Nej, men då får man prioritera. De är inte här idag. Det kostar pengar och det kostar resurser. Mm. Så då får ni ta och söka upp dem istället, för de har ju inte möjlighet, verkar det som, att det finns begränsat. Nej, men, ja, men så är det ju. Så det är uppsökande verksamhet? Uppsökande verksamhet kommer att bli A och O. Japp. Katarina, du är ganska ny i organisationen. Ja. Där är du där borta, säger du. Hej. Ja, hej. Hur kommer du märkas att du är ny förbundsdirektör? Ja, alltså så här 2 månader in i uppdraget så är det ju en strålande fråga. Vi får väl se, men det jag känner att jag måste göra det är att, och som uppdraget ser ut, så handlar det ju om att växla upp verksamheten. Vi ska klara av basverksamheten och sen har vi jättestora investeringar framför oss. Hur spännande saker som helst. Det är det ena. Det andra är att jag behöver, ska hjälpa till att synliggöra den här dolda infrastrukturen. Vattenfrågorna in och ut, det är liksom idag i ljuset plötsligt. Så det är ju jättespännande. Och sen den tredje är att öka samarbetet. För vi är en del, vi är egentligen en förlängning av de kommuner som vi är till för. Och sen är vi en del i den hela stora samhällsutvecklingen. Så det är också ett tydligt uppdrag. Du här representeras av en bild på Hulken, vilket innebär att du har superkrafter. Yes. Vad kommer du använda dina superkrafter till? Nej, men jag har ju helhetstänk är väl en av mina kanske starka grenar. Jag är ju generalist och har jobbat i Malmö stad som förvaltningschef, som kommunchef i en liten kommun i Båstad. Så jag har väldigt bra koll på liksom hur kommunerna tänker och fungerar. Jag har jobbat i Region Skåne för den skull också. Så liksom rätt så bra helhetstänk där och hur saker och ting funkar. Och hur ska vi ha syd komma in i det? Så det är väl en sån här sak som jag kommer att kunna bidra mycket med. Och sen är jag ju sån här mindre snack och mera verkstad människa. Så det är också, tror jag, en väldigt tydlig superkraft. Du snackar om att steppa upp. Ja. Ta liden. Ja, ta lid, precis. Därför att BA, liksom, hur sexigt är det på en skala? Jag vet, jag kan inte svara på den frågan. Nej, vad bra. Vad tur du inte gjorde det. Ja. Nej, men jag tror att det här är ju en otroligt spännande utvecklingsbransch. Men den behöver synliggöras och vi behöver ta vår plats i samhällsutvecklingen och inte vänta på att få frågan. Så vi behöver göra det för att vi behöver locka alla de här kompetenta unga och gamla människorna till oss, och vi behöver jobba med, så vi behöver också jobba med det här attraktiva arbetsgivaren. Och hur ska det gå till? Ja, hur ska det gå till? Det sista menar du? Ja, men jag bara tänkte när vi pratade om lead, vad innebär att ta leaden och hur ska man attrahera den nya generationen, ja, som ska ut på arbetsmarknaden, 90-talisterna som alla fasar för, som ställer krav. Ja, precis. De är ju jobbiga, ja, har jag hört. Mm. Vad är det de vill ha? Vad är det som då, vilken sorts arbetsplats vill VA Syd bli? Precis. Jag tror att det kommer lite grann. Och
delvis lösa sig av sig själv, därför att vi går in i de här spännande utvecklingsprojekten, och vem vill inte vara med om dem? Det är liksom projekt som ja, VA Syd har, eller väl VA-branschen har knappt skådat motsvarande. Så det är otroligt spännande utveckling. Det handlar ju om att få känna att man bidrar till någonting, att man är med i samhällsutvecklingen. Och sen så ska vi ju också arbeta som en testbädd, så att vi får lov att testa nya tekniker och nya metoder och arbetssätt. Så att det handlar ju jättemycket om att man känner att det här är en häftig arbetsplats. Här kommer jag kunna göra skillnad. Mm, och vad är det ni samarbetar med Lunds universitet och andra, vad är det med? Ja, alltså universitet och högskolor, Lunds universitet, Malmö universitet, och sen har vi ju Köpenhamn på andra sidan och så vidare. Och sen all den kompetensen som finns i alla möjliga olika organisationer, det är ju jätteviktigt för oss i det här arbetet, för att alla behövs för att klara de här utmaningarna. Det liksom, konkurrens är inte buzzword här, utan samarbete, samarbete, samarbete. Mm. Det är, säger man det tillräckligt många gånger, ja, så då förstår så man också. Så. Ja, så förstår man också att det är på riktigt. Ja, det är verkligen, att det är viktigt. Ja. Ja. Någonting mer här vi ska ta om det här med att ta leaden och steppa upp. Jag tycker det var ganska tydligt. Ja, nej, men jag tror att det handlar om väldigt mycket. Att det är klart att man, det är en verksamhet som kanske inte... All infrastruktur i Sverige liksom sattes ju ungefär samtidigt, och all infrastruktur i Sverige tar också slut samtidigt. Det är liksom det här med tågen och skolorna, och det är fullt överallt. Ja, det är fullt under marken också. Mm. Och det är fullt i våra anläggningar, så att de som producerar vatten och de som renar avloppsvatten till exempel. Så att, och det är ju det här som ska förnyas. Det ska förbättras och förnyas successivt, och det är ju de här utvecklingsprojekten som är så spännande. Mm. Det pedagogiska arbetet fortsätter, yes, med att synliggöra den dolda infrastrukturen. Tack så mycket, Katarina Carina. Nu ska vi släppa fram några röster som kan bidra till att ni snart samlas lite fler under ett paraply. Vi ska börja med Magnus Montelius från Svenskt Vatten, som ska dela med sig av vad den senaste utredningen om behovet av investeringar visar, även i samband med hållbarhetsindex. Vad det visar på när det gäller framtida behov, och som sagt en hel del om investeringar. Vilken mängd investeringar pratar vi om? Precis. Tack så mycket. Jag heter Magnus Montelius och jag kommer ifrån Svenskt Vatten. Jag arbetar med managementfrågor. De av er som är någon sorts representant från gemene man här och inte en del av branschen, ni förknippar säkert vatten och avlopp med en av de säkraste tjänsterna som finns i er vardag. Vattnet kommer i kranen och avloppet tas om hand på ett bra sätt. Och så är det också. Och så har det varit, som Carina och Katarina var inne på, så har det varit när man byggde ut den här infrastrukturen på 50-, 60-, 70-talet. Men vi står inför nya utmaningar nu som kommer att sätta en ökad press på kommunerna. Och det, idag kan man då säga då, så investeras det ungefär 12 miljarder per år. Det är liksom, det är läget i dagsläget. Och vi har gjort en utredning där vi tittat på hur mycket mer måste man investera på grund av att man behöver öka kapaciteten, att man behöver byta ut gammal infrastruktur, att det kommer nya krav, att man måste klimatanpassa. Och i vad jag skulle vilja kalla en snarast försiktig bedömning, så hamnar vi att vi måste investera ungefär 16-17 miljarder istället per år de kommande 20 åren. Egentligen är det så att om vi bara tittar på de tekniska behoven, då skulle vi gå från 12 till 22 miljarder redan nu i år. Så ser så att säga investeringsbehoven ut. Men det är teoretiskt omöjligt att öka så kraftigt. Så att vad vi gör är att okej, om vi gör den här rycket under 20 år, då hamnar vi på en nivå som ligger 35% över. Och det innebär då också att vi måste räkna med att betala mer i framtiden. Hur kommer då samverkan in i den här bilden vad det gäller de ökade investeringarna? Ja, där kan man säga att en organisation som tar hand om kommunens vatten och avlopp och sköter det, den har i väldigt runda slängar tre stycken uppgifter. Den ska drifta den anläggning som finns, se till att den tuffar och går. Den ska kunna hantera de här investeringarna och vara en god beställare. Gemensam infrastruktur kräver goda beställare som har kapacitet att handla upp det här. Den ska också klara av det långsiktiga perspektivet. Vad ligger utmaningarna framåt? Vilka planer behöver vi? Vilka strategisk blick behöver vi? Och om jag då sammanfattar då de utredningar som vi gör, så kan man säga att
kommunerna i Sverige överlag, de är bra på att drifta sina anläggningar. Den första biten fungerar bra. Gå tillbaka till den historiska förklaringen. Man byggde ut infrastrukturen snabbt och kraftfullt och bra. Och sen skapade man organisationer som kunde se till att den tuffade och gick. De var inte gjorda för att höja den här nivån 35%. De var ärligt talat inte riktigt gjorda för den investeringsnivå vi har idag. Och det är också mycket ökade krav på en långsiktig strategisk planering. Nya utmaningar och förändringar kräver ju också en längre strategisk blick. Så där kan man då säga att det är tuffare för de små att klara sig. Och där har vi tittat på systematiskt på flera olika sätt. Det finns forskningsprojekt och det finns det hållbarhetsindex som vi har tagit fram. Jag ska inte fördjupa mig i det verktyget. Jag ska bara säga att det är en undersökning som kommunernas VA-organisationer gör. 141 gjorde det senast. Och det är att man bedömer verksamheten på en mängd olika sätt. I grönt, bra, gult bör ses över och rött måste åtgärdas. Och om vi då tittar på den långsiktiga aspekterna så har vi lagt det under en parameter som heter VA-planering. Under den här parametern så finns det ett antal frågor som alla på något sätt handlar om långsiktig planering. Och de PAI-diagrammen, de betyder då hur många av kommuner i respektive grupp klarar rött, grönt eller gult. Så i den första här, ska vi se om jag har någon sån här pekare, ja, det hade jag faktiskt. Där har ni då små kommuner som kör det här själva. Jag ska också säga att ribban ligger ganska högt. Vi har lagt det här, tycker vi, grönt motsvarar vad vi tycker att alla ska vara om 5-10 år. Förlåt, nu kommer jag nästan lite nära dig. Ja, det är ingen fara. Ska vi se. Jag bara kände att det var lite... Ja, var det obehagligt för dig? Du lutade dig tillbaka så här. Det var inte meningen. Och då kan man säga att små kommuner, där är det då ingen som klarar det. Kan man säga att man skulle tycka då att ännu fler klarar sig. Men de små kommuner som samverkar, då ser vi en helt annan bild. Plötsligt så uppstår en kapacitet att många kan klara det här. Och om jag visar det här över personalfrågor då hade det blivit ännu tydligare. Då. Större klarar sig också bättre än mindre, men har fortfarande utmaningar. Och framförallt de mindre som samverkar. Även de större som samverkar har en fördel av det. Så att våran slutsats av det här, det finns ungefär 800 PAI-diagram och 500 av dem visar på samma tendens. Så att, om jag verkar självsäker här så har jag många PAI-diagram i fickan, om vi säger så. Så att vi ser det som en väldigt tydlig tendens. Och slutsatsen är att alla har stora utmaningar. Men för små kommuner så ser vi att för att klara det långsiktiga och för att kunna göra det här investeringslyftet så måste man i praktiken samverka. Sen är det inte alltid man ser jättestor skillnad dag ett. En liknelse skulle kunna vara om man tänker sig att de här 290 kommunerna ska ut på en vandring. Så har de kanske inte kommit så här, de har kommit lite olika långt nu. Men framförallt så har några vandringskängor på sig, några gymnastikskor och några är barfota. Det är den stora skillnaden, alltså möjligheten att göra det här. Med det sagt ska jag säga att jag är oftast imponerad över hur väl små kommuner faktiskt klarar det. Men är det hittills? Det är hittills, och det framförallt är det då en driftorganisation. Så att vad som händer är att organisationen anpassar sitt uppdrag efter hur kraftfulla man är istället för tvärtom. Man säger, ja, vi är två personer, vi kan inte göra de här investeringarna. Men jag tänker också att de här investeringarna innebär ju att det är ökade kostnader och avgifter, ja, för kommuninvånarna då. Tänker man kanske i de mindre kommunerna att vi struntar i de här investeringarna nu för att vi vill inte att det ska bli dyrare. Är det det? Och att man tror att... Det kan ju vara så i enstaka fall. Jag tror inte att det är så. Däremot så det som ligger mycket i det du säger, det är att vad som händer när man börjar samverka, det är att man skapar en kraftfull organisation. Det första den organisationen gör är att den identifierar investeringsbehoven. Så ofta så är det väldigt viktigt då att sälja in att i början kommer att stiga, inte för att det här är dyrare sätt att hantera, utan det är för att vi skapar en organisation som kan hantera de utmaningar vi har. Så jag tror inte att det är det. Däremot så tror jag att det är väldigt viktigt att förklara det här innan så att man inte får något problem med det. Jag ska också säga att det här med att taxan ökar, att även om du bara lappar och lagar så kommer den ändå behöva öka 60% framöver. Så man kommer inte undan? Nej, jag kommer inte ur det här. Okej. Tack så mycket, Magnus Montelius.
Och jag ska bara säga att jag lutade mig bara för att jag skulle se de här bilderna. Jag vill bara klargöra det här. Ja, två kommuner som redan har erfarenhet av att samverka och samarbeta som är med i VA Syd är Lund och Eslöv. Lund har varit med från början 2008. Eslöv hakade på 2012. Och vi har båda representanter från Lund och Eslöv här, nämligen Anders Almgren, kommunstyrelsens ordförande i Lund, och Johan Andersson, kommunstyrelsens ordförande i Eslöv. Välkomna upp! Ja, vi hörde tidigare Carina och Katarina prata om olika utmaningar som jag antar att ni också är bekanta med då. Men vad var den huvudsakliga anledningen till att ni beslöt er för att gå med i VA Syd? För Lunds del så var det, vi hade en, och det tycker vi fortfarande, vi hade en väldigt rationell och duktig VA-organisation i egen regi. Men det som fällde avgörandet för oss, det är faktiskt, och det är rätt intressant att liksom rekapitulera hur vi resonerade. Det var mycket frågan kring kompetensutveckling. Det som Carina också var inne på, att förmågan att rekrytera och bibehålla och bygga en stark kompetens, det kände vi att vi klarade av bättre. Sen trodde vi också på en ökad ekonomisk rationalitet och en stärkt hantering av miljöfrågorna. Men det som verkligen fick det att tippa över, det var just kompetensutvecklingen. Och vad säger du, Johan? Hur ser det ut hos er? Ja, vi gick in i ett läge. Vi har ju haft väldigt stort reningsverk i Eslöv genom tiderna. Vi ska få se en av de största livsmedelsindustrierna, Orkla Food, och deras fabrik också. Och det är nästan identiskt med Lund med de här delarna. Det är kompetensen, och då ska jag säga att vi hade mycket bra kompetens i Eslöv på VA-sidan, men framtiden kräver mer. Man måste ha mer samarbete, det blir mer specialiserat. Omvärldsbevakningen var en annan del. Klara av omvärldsbevakningen. Vad händer på de här områdena? Ny teknik, hur tar man den till? Och sen var det ju också taxefrågan. Vi såg ju att taxan kommer till att stiga, och ska vi klara att hålla den på en rimlig nivå, precis det vi pratar om, och ha råd med detta i framtiden, så var det en viktig del också när vi gick in i samarbetet. Så det handlar på bådas del här om en långsiktig planering, att man såg framtida behov. Vilka reservationer fanns det då när man pratade om att gå med i VA Syd? Var fanns det några farhågor? Det är såklart det fanns. En farhåga var ju att vi, hemma hos oss fanns det inga farhågor att detta skulle till sitt innehåll bli sämre. Jag vill inte peka ut någon särskild, men den enda kommunen som fanns som skulle göra detta tillsammans med oss från början var i Malmö. Och vi visste ju att Malmö var duktiga på detta också. Men det som fanns en oro kring, det var lite det här med inflytandet. Avstår vi rådigheten, en stor rådighet över det lilla istället för att få en liten rådighet över någonting större. Och det fick just, det präglade ju väldigt mycket den organisation vi satte, och det här att vi har ägarnämnder och den här strukturen vi har. Vi har ju en väldigt genomdemokratiserad struktur, kan man säga, i VA Syd. Så det löste vi på det sättet i fullkomlig enhet. Mm. Johan, vad hade, är ni eniga igen om det? Ja, hade ni samma? Det är egentligen två delar i det. Det ena är ju det som sker på den politiska sidan och det som då sker bland tjänstepersonerna i organisationen. Där fanns ju en oro också att man skulle komma längre ifrån frågorna, att man inte fick vara delaktig i de beslut som skulle tas framöver. Men konstruktionen man har gjort i VA Syd gör ju att man får insyn på ännu fler ställen. Man har sin tydliga ägarnämnd där man beslutar om vad som händer i kommunen. Ekonomin är delad. Men vi har också en styrelse som har de övergripande frågorna. Och vi har också kontinuerliga ägarträffar där kommunledningarna träffar förbundsledningarna. Så vilka konkreta fördelar, Johan, kan du se? Konkreta fördelar, det är det här med att titta på de framtida investeringarna. Både Lund och Eslöv är tillväxtkommuner. Vi växer egentligen mer än vi klarar av i infrastrukturen, och vi behöver den här kompetensen. En annan kompetensdel som är väldigt viktig, det är att
VSU tillsammans med andra vattenorganisationer i Malmö och Malmö-Lundområdet och Helsingborgområdet har startat ett forskningsbolag. Jag tänkte när du kom in på det här med utmaningar just nu, att det är tillväxt, det är befolkningsökning. Och antar att det är det som har gjort att Lund nu ska lägga ner sitt reningsverk, Källby. Att hur har den, alltså att en kommun utan ett reningsverk, berätta lite om hur det tankarna har gått fram tills nu och vad är det som händer? Ja, egentligen är ju starten det att alltså reningsverket Källby, ni som inte känner Lund, de lokala förutsättningarna, det har ju tjänat oss otroligt väl. Lund är en kommun som har växt väldigt starkt under en lång tid och vi har i princip löst all den här hanteringen till avloppet för Källby och det har fungerat otroligt bra. Sen är det så att vi tillsammans med VA Sydan märkte ju för några år sedan att den tekniska livslängden för den här lösningen den kommer att den tickar och går och någon gång efter 2020 där så kommer den ha tjänat ut sig. Och då inledde vi en gemensam analys om en ombyggnad, en nybyggnad på plats eller alternativet att i ledning leda avloppet till en annan anläggning och ta hand om det på annat sätt. Så det var egentligen grunden, den tekniska livslängden och kvaliteten på Källby. Sen är det så att detta ligger på ett ställe i Lund så att hade det blivit det här alternativet att man hade ta hand om avloppsvatten på en annan anläggning, då skapar det också förutsättningar för en lokal utveckling med bostadsbyggande och mycket annat. Och sen har vi då delvis gemensamt men också väldigt mycket i VA Syds regi gjort en analys av det här och den är ju väldigt intressant, dels den är intressant i sitt upplägg för den är rätt nydanande och men den gafflar in väldigt tydligt mellan olika intervall, kostnader och sånt. Och vi har ju landat i den enkla slutsatsen tillsammans att ja, det hade varit något billigare investeringsmässigt att göra någonting kvar på Källby, men det hade varit billigare att drifta än till och med något dyrare anläggning tillsammans. Och det är Sjölunda då i Malmö vi talar om. Mm. Så att det finns även en ekonomisk uppsida. Så detta är typiskt win-win. Ja, och där ser man på kartan här. Det röda strecket här, det går ju från Källby i Lund till Malmö. Och då ser man ju också alltså att där, när man bygger här, att man skapar den här kontakten, så ser man ju att där ligger Lomma och här ligger Staffanstorp. Det gör ju förutsättningar för att eventuellt två andra kommuner kan haka på. Ja. Ja, men det är, ju är det någonting också som Lund tänker på? För man vill ju att VA och Sydfamiljen ska bli större kanske. Ja, men så är det såklart att det här kan rätt hanterat, och det finns ju en ambition i det, rätt hanterat kan det bli ett lyft för hela regionen. Vi kan få en betydligt bättre, vi kan få en anläggning som klarar av att de här kommunerna fortsatt kan expandera. Vi skulle kunna sätta på fötter den klart bästa miljömässiga anläggningen i landet och vi skulle få en kapacitet för andra kommuner att ansluta sig. Och vi vill ju, som Karina varit inne på, gärna ansluta en stor geografi. Men precis som du konstaterar kan man ju se att den här ledningen faktiskt passerar två kommuner som idag inte är medlemmar. Som av en händelse. Ja, ja, så det är bara att haka på. Precis. Johan, vi pratar om fördelar, men det måste ju finnas någonting som kan bli bättre. Vad säger du? Vad skulle kunna bli bättre utifrån Eslövs behov? Det som är den stora utmaningen det är just tillväxten och planera investeringar och verksamheten framöver. Där krävs att både på den politiska nivån och på tjänstepersonnivå att man har detta väldigt tydligt strukturerat hur man arbetar med. För någon av organisationer kan inte flytta investeringsprojekten för det är så pass tajt i kommunernas planering och i och med att vi växer så mycket som vi gör. Eslöv som ligger då 3-4 minuter från kommungränsen till ESS-anläggningen. Vi växer ju både med industri, tillväxt och bostäder. Vi byggde per capita 7:e mest i Sverige i fjol i Eslövs kommun med lägenheter. Och det gör ju en utmaning kring planeringen. Sen är det när det kommer nya delar i omvärldsbevakningen, till exempel kring våra 100-årsregn och sånt, hur vi planerar för att undvika översvämningar i framtiden. Och där är det vi är väldigt tydliga med att alla vattenfrågor hamnar här så att vi inte bygger upp nya delar i
den kommunala organisationen, utan nu har vi gått in i detta och då ska det vara fullt ut. Mm. Så inga sidoverksamheter, utan full fokus på ett samma ställe. Då så här, hur kan VA Syd bli bättre? För ni är 10 år, 4 kommuner. Med den hastigheten, kommer det ta ett tag innan det är fullt under paraplyet? Vad säger du? På vilket sätt kan VA Syd bli bättre på att kommunicera till andra kommuner att man bör gå med? Ja, det där är ett arbete som jag tror vi gör bäst tillsammans. Dels vår gemensamma organisation VA Syd, men också vi som medlemmar. Johan och jag, men även företrädare för Burlöv och Malmö, har ju alla sin historia om hur detta startade och hur det har funkat. Och vi är ju vittnen, hands-on, att detta funkar och att detta har tjänat oss otroligt väl. Det här är ju ett budskap som också VA Syd når ut med. Men man kan ju förstå att en organisation talar för sin egen förträfflighet. Och i det här fallet så är det en förträfflig organisation. Men vi är faktiskt inte tvingade av någon att vara medlemmar i VA Syd. Men jag kan säga att tanken har inte någonsin föresvävat oss att lämna den här organisationen. Så att jag tror att vi tillsammans kan visa de här styrkorna. Och inte minst också, som vi hörde från företrädare för Svenskt Vatten innan, att detta utgår ju från fakta. Det är inte känslomässigt från Johan och min sida att det är kul att vara med i det här gänget. Utan det här ger oss och stärker oss utvecklingsmässigt. Så att ni kan också verka lite mer som ambassadörer kanske? Ja. Att berätta om vad ni... Vi står ju här nu. Jag vet. Ja. Men jag menade på att inte sluta när ni gav scen här. Nej, nej. Så vad har ni att säga till de kommuner som kanske tvekar? Det finns vissa som redan har gjort utredningar men som inte har tagit något slutgiltigt beslut eller inte vet. Kanske vi fixar det på egen hand. Jag vet inte. Det där, ja. Vi vill ha kvar vårt inflytande. Vi vet inte riktigt hur det kommer att bli. Vad vill ni säga till dem? Med tanke på vad vi har sett från Svenskt Vatten med Magnus utredning här vad gäller investeringsbehov. Jag tror man ska titta lite mer noga på vårt exempel. Jag tycker Johan var inne på det också innan, att vi till och med har stärkt den egna organisationen, alltså kommunens syn på detta med vatten. Och vi diskuterar ju på de här ägare- eller medlemsmötena där Johan och jag medverkar. Där diskuterar vi ju nästan enbart de här strategiska frågorna. Det är det vi gör. De som vi egentligen inte hade något riktigt fora för på hemmaplan. Och sen tycker jag något så pass enkelt också att titta på den organisation man har valt. Man skulle kunna välja att organisera det på ett annat sätt som inte alls hade gett medlemskommunerna samma inflytande. Jag tycker också så väl vad man har levererat liksom i teknik, men också hur vi har valt att organisera oss. Det tycker jag också är ett gott exempel. Det är väldigt viktigt, den här strategiska delen, att den finns i förbundet, men det är också att man lyfter den till den strategiska delen i kommunen, för det är den här samverkan som gör att vi utvecklas tillsammans. Det får däremot avsluta er tid här på scen. Och då, eftersom då ni är ambassadörer, så kanske vi kan göra en liten symbolisk handling att ni helt spontant, inte inövat alls. Se om ni får med er några fler under det paraplyet på vägen ut. Ja, tack så mycket. Välkomna fram då. Ja. Tack så mycket, Anders Almgren, kommunstyrelsens ordförande i Lund, och Johan Andersson, kommunstyrelsens ordförande i Eslöv. Nu ska vi avsluta som vi började med Karina och Katarina. Ni får komma upp här. Jag har fått en fråga. Nu vet ju inte jag om det här är en fråga som ni ens vill svara på, men då tar jag och ställer den helt enkelt. Det finns redan en avloppsledning från Lomma och Staffanstorp till Sjölundaverket. Varför är dessa kommuner inte med i VA Syd? Ja, varför de inte är med? Jag säger att ni gillar det. Det vet vi inte riktigt. Men vi kommer till Staffanstorp och Lomma. Kan jag lova att både Katarina och jag kommer komma dit och vi kommer prata med dem om fördelarna. Precis, det är den uppsökande verksamheten som har dragit igång. Dessutom är det ju, den är inte på. Nu är den på. Dessutom är det ju så att vi redan för samtal med Lomma, och det är Lomma som har initierat det. Så att, och det är ju så att den här ledningen, den ska ändå bytas på samma ställe nästan som vi kommer att bygga en ledning när vi flyttar Källby till Sjölunda. Så att det är ju lite korkat att bygga två ledningar bredvid varandra. Så det här blir ju en väldigt spännande diskussion framöver. Ja. Och så det var en bra fråga. Ja, det var en jättebra fråga. Och allting tar ju lite tid. Men nu när man tänker på de siffrorna vi fick se från Magnus, Svenskt Vatten. En spontan kommentar på det som har sagt och det ni har hört här nu.
När du börjar. Ja, men som perspektiv som polis tycker du, så får du ta det. Ja, precis. Men tid är inte en oändlig resurs. Nej. Tid har vi inte gått om, säger jag som är i denna åldern. Men, så därför måste vi agera nu, helst i förrgår. Och jag tänker att det som vi hör här, det är så att rören är fyllda. Vi måste lyfta upp den infrastrukturen och göra det synligt. Återigen, där är ingen som sätter barnen under träd i parken när skolorna är fyllda. Man bygger en ny skola. Vi måste lyfta den delen. Jag vill också till alla säga att även i den här organisationen, så oavsett hur valet går 2018, så är vi överens om den här satsningen, om de här investeringarna. Så det är en säker investering för de som vill investera. För det är de facto så att vi står kvar med samma utmaningar som vi hade när vi började för 8-10 år sedan. Kompetensförsörjning, ökade miljö- och kvalitetskrav och ökade kundkrav. Till dem har vi ju lagt de senaste åren klimatförändringarna och befolkningsökningar. Det är de fem utmaningarna som vi har, som vi kommer fortsätta ha. Och de är jag fullständigt övertygad om att de löser vi inte om vi inte gör det gemensamt. Om inte man tänker på det, så just här när det gäller investeringskostnader, att man tänker på här, det här kommer att kosta. Absolut, det kommer att kosta. Då kan man dela på dem. Ofantliga summor, men vi är med och delar på dem. Är man med i vår familj, så får man också alla förmånerna och alla hjälps åt i familjen. Från ditt perspektiv och så från förbundsdirektör Katarina. En reflektion på det som har sagts. Ja, vi börjar med det. Ja, nej, men jag tänker att jag som haft den stora förmånen att få jobba i politiskt styrda organisationer nästan hela mitt yrkesliv tycker det är musik. Alltså, jag tycker det är så fantastiskt när man... Det är olika kommuner, det är olika politiska styren, olika konstellationer. Men det här är ju allvarliga, tunga, långsiktiga frågor som inte tål allt för... Vi klarar inte för snabba ryck, utan det är tunga investeringar. Det ska tillämpas ny teknik, det är viktiga beslut som ska fattas för att samhället ska fungera. Så den här, jag tycker det är ju musik när man lyssnar på våra politiska vänner här och företrädare. Den här enigheten i de här frågorna, det är fantastiskt. Och kanske bli lite bättre på att vara, alltså inte skrytiga kanske, men ändå visa på vad man har åstadkommit under de här 10 åren. Det är bara ett litet tips. Ja, jag vet inte. Ja, det är det här med musklerna. Ja, men också... Skryta är kul. Annat. Men du, Katarina, du får fortsätta. Det är många kommuner som är intresserade. Som du säger, Lomma är intresserade. Det finns andra som är intresserade. Men som tvekar. Varför borde de gå med i detta nu? Ja, till att börja med så är det ju inte bara som vi pratar om vår egen kära mor. Utan det finns ju då, som vi har hört, minst ett par... purfärska utredningar, nationella, som talar sitt tydliga språk. Det måste göras investeringar, annars klarar vi inte samhällsutmaningarna. Och taxorna, om det är någon som är oroliga för dem, de kommer att höjas oavsett. Så det är liksom, så är det, va? Och det känns väldigt stadigt. Och det är också det här med att samverkan är ordet. Det kommer inte att funka att vara ensam och liten i det här. Och jag tänker där är några stycken buzzwords då. Det ena är ju ökade lagkrav. Och de i sin tur, de har vi ju inte för skojs skull, utan det handlar ju om att vi har fosforn som vi behöver håller på att ta slut för att kunna göra livsmedel. Vi har mikroplaster i haven, alla som är inne på fejan ser det varenda dag. Vi har läkemedelsrester i vårt vatten, vi har PFOS och så vidare och så vidare. Det är allvarliga utmaningar som vi måste ta hand om. Tycker annars... du att lagstiftningen är lite för mjäk där? Ja, jag är ju jurist, så jag tycker anledningen till att jag inte jobbar som jurist är att det är för jobbigt segt. För oss andra. Ja, eller hur? Nej, men det är för segt och lagstiftningen är reaktiv, men vi måste ha lite vassare instrument tycker jag, va? Så det är en sån. En annan är ju klimatförändringarna, och klimatförändringarna är ju nu. Det är inte sen, utan vi är ju mitt i dem och de kommer random. Vi har ingen aning om när de slår. Det är vattenbrist, det är för mycket vatten och massa andra saker som kommer drabba oss. Det måste vi klara av. Kundkraven, våra kunder är ju medvetna idag. Det är inte så att de sitter loss, eller inte har en aning om alla de här frågorna. De är extremt insatta, inte minst den yngre generationen. Det är jätteviktigt. Vi har också kunden i fokus. Vi levererar produkter och tar hand om produkter från 500 000
kunder varenda dag, varje dag. Det är inte jättemånga som gör det. Och vi har också befolkningsutvecklingen. Vi blir ju fler och fler hela tiden. Och den här dolda infrastrukturen har vi ju faktiskt inte alls pratat om när vi pratar om att vi ska växa och förtäta och så vidare. Så det här är ju superviktigt att lyfta. Vi har ju det här med effektivitet och synergier. Vi kan på det här sättet så kan vi naturligtvis bli mycket mer effektiva. Det har vi ju, det kan vi bevisa. Synergierna handlar ju om inom olika kompetensområden, men också mellan olika organisationer. Samhällsplanering till exempel och VA-frågor, de är ju så här och måste bli ännu tajtare. Och sen så har vi ju då det här med teknikutvecklingen, inte minst, sist men inte minst. Och det handlar ju om att när vi istället för att plottra ut på små anläggningar överallt så kan vi liksom samla oss. Vi kan våga och investera i den vassaste tekniken. Vi kan använda våra anläggningar som testbeds och bidra till utveckling också. Så att det här är några av de viktigaste frågorna, tycker jag. Anledningarna till att kommunerna ska sluta tveka. Kör! Kom till oss. Bra. Jag vet inte, jag säger att du vill ha, om du tar 10 sekunder så får du. 10 sekunder. Vi är 500 000 kunder i VA Syd idag. Vi vill bli fler. Vi är en maktfaktor både nationellt men också till våra samarbetspartners. Svenskt Vatten och Avfall Sverige och så vidare. 500 000 kunder sopar man inte undan. Bra, maktfaktor, bra att tänka med. Det får bli de sista orden härifrån. Tack så mycket, Carina Svensson, förbundsordförande VA Syd. Katarina Pelin, förbundsdirektör VA Syd. Tack, tack. Och alldeles strax slutar jag bara säga att tack för idag. Många utmaningar. Vi pratade tidigare om att ingen har råd att stå utanför, att det var formulerat som ett påstående. Om ingenting händer nu så kan jag nog är ganska säker på att det finns ett utropstecken efter den meningen nästa gång ni ser den. Kom gärna tillbaks, även om ni kommer stanna under dagen här. VA Syd har ett Öresundsmingel i eftermiddag 17.30 till 18.30 och då är ni alla välkomna. Tack för att ni kom hit och lyssnade. Jag heter Susanna Damic. Ha en fortsatt fin dag.